Spel är kul då. Vad ska vi göra? Pontus gömmer tre dumna klubbar. Okej, tre dumna klubbar. Okej. Och jag, Nikolaj, Jonte och Felix. Nej, jag också. Jag är inte med. Nej. Gell, Felix. Tre stycken dumna klubbar, ja. Och vi ska då försöka hitta dem. Först som hittar dem, får dem. Men spelet är inte slut än. Vi får slåss om dem, man. Vi ska fucking nejta dem, man. Okej, jag kanske inte är med. Ah, yeah. Oj. Jag får inte den. Vad ser du inte? Vad ser du inte? I want to say thank Jesus. God. Det blir blöt. Jag ska kika. Aj! Shit. Nej, vänta. Ah, jag pissar. Tack Chris. Hej! Jag fuskar inte! Jag bara gör något. Är ni klara? Nu får jag inte det här! Nej, du får slå Den! Är du klar? Nej, jag är inte klar än! Släppar jag den här? Åh, bilden blir så häftig den med oss! Okej, jag tycker pausen nu så kör jag igång när vi letar. Okej, nu kör vi! Det är klart! Alla är i vägen! Vad är det någonstans? Är den synlig här fram? Ja. Okej, jag letar själv. Ja, vad fan pallar? Det är inte inne på grannstånd. Jag tycker det blir nu, så ska jag vara diskad. Alltså fan, vad jag säger, man kan inte se dem. Okej, jag pausar och sen kör jag igång när någon hittat det. Jag pratar med! I won! Yeah!